Idag ska vi plantera ett äppelträd. Sorten heter Aroma. Och man kan se direkt att när man får hem en växt att den här förpackningen är väldigt, väldigt stabil. Det kanske inte har varit så för många, många år sedan. Men var inte rädd att beställa online för att det är utomordentligt bra förpackad. Och allting ska vara här inne som man har beställt. Och det innebär uppbindningsband, en stolpe, gnagarskydd och tydliga instruktioner över hur man ska plantera och sköta trädet. Okej. Titta så fint. Väldigt, väldigt stabilt och välpackad. Så ja. Mycket bra tips och råd och instruktioner över hur man ska sköta sina träd, planteringsdjup, hur det ska se ut och skötas genom åren. Läs det här noggrant innan man gör någonting. Här kan man se ett väldigt, väldigt fint rotsystem. Och här, om man bara pillar isär det här lite, man kan se de här fina nya, vi kallar de här för aventivrötterna. Det är de nya rötterna som växer in i jorden. Och det är viktigt för att när vi gräver hålet för trädet, den ska vara lite större än det här rotklumpen. Så att de här rötterna kan växa in i ganska lös jord som är lite porös. Om hålet är för tajt och kompakt, om jorden är för tätt och kompakt, då har de här små rötterna lite svårt att tränga sig in. Titta så vackert. Helt fantastiskt. Så ska det se ut. Många fina små nya rötter. Det är bra. Och ni kan se att det finns ju två etiketter på trädet. Det här är ett familjeträd och det innebär att man har ympat in tre olika sorter. Och det är Orania, Birgit Bonnier och Hampus. Och det här går långt upp i landet till minst zon 4. Och Hornbach har hundratals olika träd i sitt sortiment. Olika fruktträd, alla möjliga sorts träd som går långt, långt upp i landet. Det är bara att gå in på sortimentet online och så bara frossa och beställ. Och det är gott. Och kom ihåg, det är alltid en bra gärning att plantera ett träd, vilket träd som helst. Nu får jag faktiskt jobba lite och gräva ett hål som jag älskar. Bra att ha plast eller en presenning, för att här har vi en väldigt, väldigt vacker fin gräsmatta. Man ska inte bara kasta ut jord på gräsmattan någonsin. Det är det första vi lär oss i trädgårdsskolan. Så ha lite respekt för gräsmattan runt omkring. Kan vara bra att ha den biten. Kan finnas ett hål någonstans i trädgården. 25 cm. Och 25 cm. Nästan som att jag har gjort det hela mitt liv. Jag ska bara gräva lite till och bryta upp jorden längst ner så att rötterna kan tränga sig in i lös jord. Jag är nöjd med hålet. Jag ska bara dra fram lite jord för att förbättra jorden med. Lägg gärna märke till att jag lägger inte den här jorden under växten för att då sjunker den ner. Det här består av 20% luft och vi vill inte att trädet sjunker ner. Trädet ska nästan sitta lite högre. Speciellt om man har en tyngre lärjord. I det här sandjord, det är inga problem med dränering, så jag kan sätta det på samma höjd som gräsmattan. Den här torviga jorden har en liten tendens att kunna torka ut lite lätt ibland. Så det är väldigt bra att blanda det med den befintliga jorden som innehåller rätt mycket mineral och näring och maska. Okej, här har vi 8 cm här. Jag skulle kunna gräva det lite mer om man vill. Nästa år kommer jag gräva en större ring här. Och lägga på mer jordförbättring som maskarna tuggar ner. Så nyckeln är, förbättra inte jorden under trädet. Förbättra den runt och ovanpå rotsystemet. Allting kommer att funka ner till sist. Maskarna och andra småkryp tar ner den i jorden. Och så ingenting här runt stammen. Det är väldigt viktigt att jorden inte kommer upp här. Annars kan det lätt bli sjukdomar som kommer in. Man tror att det är stabilt. Det är ganska stabilt. Men första bästa stormen, det här kommer att blåsa över. Så man måste ha en stolpe. Var ska jag sätta stolpen? Alltid där det blåser mest ifrån. Som i Skåne är sydväst, väst. Du vet ju var syd och väst är. Om det är klockan 10 just nu och solen är där uppe. Då är det syd här klockan 12 där du sitter just nu. Så stolpen ska vara här borta. Anledningen är att om jag hade satt det på andra sidan. Trädet hade blåst in i stolpen hela tiden och skadat sig. Så alltid där vinden kommer ifrån mest. Släggan. Var är min slägga? Där var min slägga. Där stolpen är ganska hög. Jag kommer såga ner det sen. Det viktiga är att rotsystemet är förankrad till jorden. Man behöver inte ha en stolpe jätte högt upp. Träden får gärna lov att röra på sig lite grann. Det är längst ner att det ska förankras. Uppbindningen är jätteviktig. Trädet ska vara fast till stolpen. Vi måste ändå kunna röra på sig lite grann. Vad vi gör är att vi bara vrider det lite grann. Och hålla spänningen. Och sen gör jag en liten råbandsknop. Man kan borra in det här eller banka in till och med typ med gipsspik eller någonting. Det är inte så noga.
Den kommer inte ramla över, det kan jag lova. Okej, då kan vi titta på beskärning nu. Och det vi kallar för uppbyggnadsbeskärning. Det är väldigt viktigt för att det påverkar hur trädet kommer att växa i framtiden. Jag har alltid min lilla sekatör här med mig. Jag kommer att klippa bort alla grejerna under den här centrala punkten. Nu är det dags för gnagarskyddet. Väldigt viktigt. Skydda mot hara, kaniner, sork, vattensork och diverse andra små saker. Sätt aldrig ett fruktträd utan det här. Det här trädet har klippts i plantskolan, annars går det inte att transportera den. Men man kan säga i stora drag, vi vill skapa ett starkt grenverk som kan bära flera grenar i flera etapper, som kan bära tunga skördar i framtiden. En bra nyckel är att bara klippa in alla de här års tillväxtskott med en tredjedel. Om ni tvekar lite osäker, läs instruktionerna och bara klipp av 5 cm räcker. Klipp, klipp. Bra, då har vi ett fint träd, beskurit, stabilt, skyddat från djur. Plantera träd, det är en fantastisk fin gärning för dig själv, för familjen och för hela samhället. Det är en bra grej att sätta träd. Det ska man alltid göra. Så lycka till med ditt fruktträdsprojekt.